I Sverige håller vi jul med att vi startar om morgonen och så spiser jag samman med min familj. Och sen klockan tre så kollar vi på Disney show, jul. Efter det så spiser vi lite juleskinka. Och sen spiser vi lite mer. Vi pyntar juleträt, det är en för jul. Och sen har vi bara mig hyggligt med hinanden och ger varandra gaver och ja, det var en, vissa gånger när vi var små så dansade vi kring juleträt, men eller så har vi bara lite hyggligt och jag vill önska er alla en riktigt god